Grillsäsongen är i fullt ös i Sverige. Sommaren har ju äntligen kommit kan man säga. Vi har inte haft det bästa vädret, men solen steker och jag är hemma i Norrköping i några dagar. Och vanligtvis när jag är hemma i Norrköping brukar ju det vara mammas mat som gäller. Men jag tänkte, idag ska vi köra en grillduell. Och jag ska ju möta då ingen mindre än mamma själv. Ja, ni är ju många som frågar ibland liksom, vad fick dig att börja laga mat? Och till stor del har jag bara haft ett intresse, men jag tror att mycket av intresset kommer från mamma själv. Hon är ju lite känd för att vara kocken under somrarna. Alla älskar din grillade mat. Ska du säga någonting? Nej. Så jag tänkte, varför inte göra en grillduell mot mamma? Det känns som att jag har oddsen emot mig. Men, nej, det vet man aldrig. Men vi testar. Mamma har ju redan handlat och förberett allt hon ska servera. Jag har inte handlat någonting. Jag är inte ens säker på vad jag ska laga. Men det löser vi. Så vi drar och handlar. Okej, jag står utanför Citygross. För Citygross ska ju ha bra kött. Och jag tror typ att min enda chans att ha en chans att vinna mot mamma är att köpa någon riktigt fet köttbit. För jag har en aning om att mamma har marinerat eget kött. Hon brukar alltid marinera när hon ska grilla och hennes marinad är, den är svårslagen. Så jag tänker vi går in på Citygross. Jag har en idé. Jag tror jag vet vad jag ska göra. Vi går in och kikar. Det här blir skitbra. Jag tänker typ en steak sandwich. Jag har inte så mycket tid på mig, jag har inte tid att preppa massa saker. Så en steak sandwich med en fin köttbit, lite sås, chimichurri ska jag göra. Och något nice bröd. Ja, jag tror det kan bli riktigt gott. Ja, jag tror det blir svårt att slå mamma alltså. Jag behöver schalottenlök, vitlök, persilja. Det här är väl Charlotte? Varför ser den så missformad ut? Vi tar en sån här istället. Det här är bra. Vitlök. Frågan är om jag ska servera någonting tillsammans med mackan, typ pommes. Men jag har liksom inte tid att stå och göra egna pommes. Jag vill ju göra dem bra. Då vill jag liksom lägga dem i isbad och torka ut dem. Och jag kan inte köpa frysta för då kommer jag få skit av det istället. Det får bara bli steak sen. Nej, jag måste ha tillbehör. Vet du vad, vi köper frysta pommes och lägger dem i mackan sen. Eller såna här, jag vet vad jag ska ha. Den ska jag ha. Nu är vi här vid köttdelen. Det här är ju liksom vad som ska ge mig chansen, tänker jag. Då är frågan, ska jag köpa entrecôte, ska jag köpa oxfilé, ryggbiff? Man kan ju köpa en flankstek också. Flankstek är väldigt gott. Det kommer bli dyra mackor det här. Kommer det. Men det får bli så. Om man ska vinna mot morsan, då får man pröjsa. Alltså. Många köttfantaster tycker att entrecôte är bättre än både ryggbiff och oxfilé. Mer smak liksom. Nej, men vi kör på det här. Vi kör på det här. Och sen har ju mamma säkert massa mer. Det viktigaste är att domarna får sig en varsin macka. Och domarna är två stycken. Vi kör på en sån här. Bia. Bia tror jag. Alltså bia. Jag vet vad ni kommer säga, men jag kan inte stå och göra egen bia nu liksom. Jag har inte tid för det. Så att jag tänker att jag ska köra bia i botten. Det ska vara en riktig grill maffig macka nu alltså. Och chimichurrin kommer liksom bryta det här mastiga perfekt. Jag har en plan ändå. Jag det känns bra. Nu känns det som att kommentarerna kommer ha åsikter här vilken bia man ska ta. Alltså för mig är det så här Lomanders standard. Sen har ju han Leif Mannerström har ju sin egna och sen finns den här Eriks. Eriks, vilken är bäst? Skriv i kommentarerna vilken bia som är bäst. Jag kommer bara ta... Jag tror vi har bia hemma, så jag skippar den. I värsta fall får jag åka till Hemköp i Lindå sen. Jag tror vi har bia hemma. Ost. Jag tycker att den här Port Salut är väldigt god. Jag hade velat ha någon så här. Kobe Jack. America. Det hade jag velat ha, men jag tror inte det finns. Eller har de någon... Andra sidan tror jag det finns riven ost. Alltså, burgarkäddar... Väddös cheddar är, alltså den är god, så vi köper den. Okej, brödet då. Alltså till en steak sandwich känns ju brödet väldigt viktigt. Det ska liksom bära upp allting. Något färskt, gott bröd. Man kan ju liksom antingen köra på en baguette eller så kan man köra på något grekiskt lantbröd. Jag känner mig inte riktigt så här, inte attraherad, men dragen till något av de här bröden. Jag tror ändå på... Den. Jag gör det. De här känns nice att slicea upp och grilla lite med vitlökssmöret. Den här känns bra. Brigott.
laktosfri, bra för laktosintoleranta som mig. Jag köper den. Så, nu tror jag har allt jag behöver. Nej, hemliga vapnet. Får inte glömma hemliga vapnet. Just det, mamma sa hushållspapper också. Jag måste köpa hushållspapper till mamma. Hon förtjänar det nu efter motorcykeln. Ni som har missat den videon, gå in och kolla på den. Jag har ju köpt en motorcykel då och mamma, jag tror inte mamma är jätteglad för det här liksom. Men det var typ nyss för några timmar sedan hon fick se den första gången. Så har ni inte sett den videon, in och kolla. Den är jättefin. Jag undrar om hon har tänkt på att dricka. Men alltså det är ju liksom inte riktigt, ja. Skulle vara nice att servera någonting att dricka till. De har ju bärs här, jag vet ju att grabbarna gillar bärs. Ett S i rockärmen som Janne. Jag har också ett S i rockärmen tänker jag. S i rockärmen, vad hade han med för S i rockärmen? Han var tvungen att ge tillbaka någonting. Efterrätten, Hagendasen, som han kysste. Nej men jag tänker att de ska få sig en varsin alkoholfri bärs till. Två av mina bästa vänner, Ludde och Elliot som ska smaka. En varsin öl ska de få. Vad gillar, alltså jag dricker inte öl. Så jag vet inte vad som är liksom bra alkoholfri öl. Om sånt ens existerar. Tre stycken alkoholfri öl i Mariestad. Det är bra. Då är det bara en sak kvar. Mitt S i rockärmen som Jan hade satt. Här har de. Yes. Pommes pinnes. Eller som man säger i Östergötland. Pomme. Pomme pinne. Det här blir krispet på. Det här kan bli bra. Kommer jag slå mamma? Jag vet inte, men det kommer bli gott. Sådär. Okej, jag är tillbaka från affären och jag har ställt fram typ allt jag har att jobba med här. Ni såg mig handla precis. Och här har vi där mamma ska servera. Vad är det vi har framför oss? Det är fläskytterfilé, marinerad. Och sen är det marinerad kycklingfilé. Ja. Och sen ska jag göra en chopska-salata. Chopska-salata. Mm. Till det blir det serverat lite färsk potatis på ett lite speciellt sätt. Speciellt sätt, okej. Okay. Alltså det är ju det här jag är rädd för. Jag vet att jag nämnde det innan, mammas marinerade kött. Alltså den här marinaden, den är liksom ökänd. Alla som äter mammas grillade kött hemma, vare sig det är kyckling eller fläskfilé eller både och, vet att den är dunder. Det är därför jag fick köra hårt på Andrikon här. Hon tycker jag fuskar, men jag tycker att det är med all rätt mot. Hon har ju fått marinera i förväg, det har inte jag fått. Så att det ska bli intressant att se vad killarna föredrar, för mina vänner som sagt ska ju vara domare. Vi kommer ju också testa, men det ska bli väldigt intressant. Jag tänker att de är redan här, så vi börjar laga. Men först ska jag gå ut med lite dricka till dem, samla lite poäng. Jaha du! Välkomna, välkomna. Här har vi då domarna till den här matdelen. Men jag har köpt lite bärs till er. Jag tänker det är ju mitt på veckan. Ja, fan. Så alkoholfritt ifall ni jobbar imorgon. Varsågoda. Stort tack. Jag tänker samla lite poäng och så. Ja. Så varsågoda. Kanon. Då slår jag på grillen. Så väntar vi på att temperaturen ska bli rätt. Så börjar vi grilla. Okej, mamma har satt igång grillen och ska strax börja grilla. Jag tänker att jag ska börja preppa lite. Först ska jag ta ut köttet och låta det vila och salta det innan. Det ska vara bra. Och sen så ska jag börja på mitt vitlökssmör som jag ska ha på brödet. Och chimichurrin. Så jag börjar med att ta ut köttet, låta det vila på skärbrädan med salt. Och sen så kör vi vitlökssmöret som jag ställer in i kylskåpet. Och sen chimichurrin. Fina bitar, som sagt. Jag ska bara salta på dem här nu. Och sen så kör vi på lite peppar sen när vi ska grilla dem också. Okej, köttet är saltat. Jag lägger det här åt sidan lite. Så ska jag börja med att hacka schalottenlök, vitlök och chilin för min, både för vitlökssmöret men även för min chimichurri. Jag gjorde ju den inför midsommar, men den har ju räckt till föregår när vi grillar. Vad hände? Ja, gasolen tog slut, så jag måste byta gasol först. Vet du vad man gör här? Ja. Jag är proffs. Out with the old, in with the new. Då börjar jag med att hacka schalottenlök då, som jag ska ha till min chimichurri. Tänker att jag kan göra allt hackande och preppande och bara ställa det åt sidan. Jag ska vara ärlig med att säga att jag tror jag gjort chimichurri en gång innan. Det är ingenting jag brukar käka på det sättet. Men jag tänkte att det kommer passa perfekt i en steak sandwich. Och eftersom att
Det är lite fettigt med bian, det kommer vara ost på och lite krisp som är pommespinnes. Så är det nice med något syrligt. Chimichurin har ju olja i så den är också lite fet, men jag kommer inte ösa på med olja. Så tror jag att det kan bryta nice liksom, både med smaker men även med liksom balansera så att det inte är för flottigt helt enkelt. Alltså, jag tror jag faktiskt kör på en annan taktik nästa. Jag tror att han kan slå dig. Har han en chans? Det kan han, han har ju lärt sig den bästa. Så här har vi schalottenlöken färgackad. Nu ska mamma börja grilla. Nu lägger jag på bitarna. Så gör jag med kycklingen. Sen har jag fläskytterfilén. Och båda de här marinaderna har gått hem hos mina gäster i flera år nu. Så vi får se om de räcker för att vinna den här duellen. Vad har du i marinaden? Ett hemligt recept? Ett litet hemligt. Faktiskt, måste jag berätta. Nej, det måste du inte. Hur går det här då? Jag håller på att pressa vitlök. Jag har inte kommit så långt. Jag fastnade på min telefon och var tvungen att ladda upp en TikTok. Men jag håller på att pressa vitlök och så fort jag har fått ut den mängden vitlök jag känner behövs ska jag blanda ihop mitt vitlökssmör. In med den i kylen och sen chimichurin. Och så kan jag börja grilla. Jag tror det kommer bli bra timing när hon är klar. Så ska hon in och göra någonting speciellt med tomaten, potatisen, vad den nu är. Nu är det sista preppen här då. Jag hackar upp persilja som jag ska ha till både vitlökssmöret och chimichurin. Sen så kan jag börja blanda ihop allt och gå ut och grilla. Jag tror det kommer bli bra timing för morsan kommer bli klar med sin grillning. Jag kommer gå ut och grilla och så kommer hon gå in och göra det hon ska göra. Där har vi allt det. Som sagt, vi börjar med vitlökssmöret. Jag köpte då Bregottsmör för alla ska Bregott. Och den har smält lite, men det är typ bra för det kan vara mycket lättare att jobba med. Så vi kör i en rejäl klick smör. Persilja så, och sen ganska rejält med vitlök, det mesta. Här har vi väl ungefär 3 klyftor. Sådär. Och sen vill jag ha lite salt och peppar. Så, nu är det väldigt smält känner jag. Men när det här kommer in i kylen sen så kommer det ju stena till. Det är sjukt varmt som sagt. Jag vet inte om man ser hur svettig jag är. Men det är sjukt varmt här inne och ute. Så den är väldigt smält. Men det gjorde bara mitt liv mycket lättare nu känner jag med det här vitlökssmöret. Under. Behöver inte vara svårare än så. Den här ska in i kylen. Nu ska vi vända köttet. Lite så vi kan sänka värmen lite. Så. Är det på någon viss temperatur eller så är det bara på känsla? Det är känsla. Faktiskt. Men ungefär 5 minuter på varje sida. Cirka. Vidare till chimichurrin som då består av schalottenlök, persilja, olivolja, citronjuice, chili, salt och peppar. Och typ det ska jag i. Tror det, om jag kommer ihåg allt det. En rejäl mängd persilja, schalottenlöken, vitlöken. Får se om jag behöver mer av någonting. Får smaka av helt enkelt. Olivoljan. Och vi kör bara på känsla. Men som sagt, jag vill inte gå overkill med olivoljan. Inte för att jag tänker på fettet utan mer för att det där kommer vara fett i allt annat, liksom bian och som jag pratade om innan. Så jag försöker vara lite varsam där. Sen så ska vi ha i citronjuicen och den här är viktig i det här fallet. Jag är inte ett superstort fan av citronjuice eller citron överlag. Jag vet att jag brukar inte vara den som så här trycker på med citronsaft över typ så här fish and chips. Men i det här fallet tror jag att den är viktig just för att balansera upp allt. Ja. Så kör vi rikligt med citronsaft. Jag får som sagt bara smaka av helt enkelt.
och sen chili. Och jag vill inte gå overboard med den. Jag känner nästan att jag behöver smaka. Den var inte så stark. Så det kan jag ha i ganska bra mängd. Jag kan ta min, den är stark. Mamma bakom kameran säger att hon har stark chili. Ja, du har nästan så att jag kan ha i frön. Nej, de har ingen. Vi tar ut fröna. Hacka upp den här då. I med en hel chili här också. Den var inte så stark som sagt, så vi kör i hela. Där. Vi ska ha i lite salt också. Och sen lite mer olja. Den behöver simma lite mer. Det blir bra. Jag ställer in den här kylen också för det är så varmt som sagt. Så ska jag gå ut och grilla. Jag ska göra en chopska salata och då har jag hackat tomater. Jag har hackat lite gurka. Ibland har jag inte gurka, men för att det ska vara en riktig chopska salata så ska det vara gurka i. Och sen har vi lite lök. Så. Och man kan även ha i lite paprika, men det brukar inte jag ha i. Olivolja. Salt. Detta kommer vi garnera med riven fetaost. Det är det som gör skillnaden lite från en grekisk sallad kanske. Man kan faktiskt ha i lite svartpeppar. Jag känner på det. Lite. Och sen så ska jag riva fetaost över salladen innan servering. Sen har jag kokat potatis. Färsk svensk potatis som jag tänkte steka lite i olivolja och ha i lite kryddor. Grillkrydda samt lite timjan och lite vad som finns i skåpet. Min tur att grilla då. Här har vi köttet som jag redan har saltat. Jag tänker att vi ska peppra på det nu också innan det körs in i grillen. Jag vill ändå grilla det på ganska hög temperatur för jag kommer bara köra det typ 2 minuter på varje sida. För jag vill ändå att den ska vara medium, medium rare. Någonstans i det området vill jag sikta på. Jag tror inte jag är tillräckligt skicklig för att bestämma om det blir medium eller medium rare. Men det är så kött ska ätas enligt mig. Så vi siktar på det. In med den här ugnen då. Ja, varmt där i alla fall. Mycket hänger ju på att jag får till det här köttet bra. Delvis är det dyrt, så jag vill inte slösa. Och delvis så, som sagt, mammas marinerade kött. Alltså, svårslaget. Så den andra kon måste vara bra så att de ändå liksom behöver fundera lite vad som smakar godast, för annars har jag ingen chans. Köttet. Då vänder vi då. Ja, men vi har fått lite fina märken på. Alltså jag, om jag ska vara helt ärlig, så föredrar jag att steka alltså entrecote, ryggbiff och sånt på liksom en gjutjärnspanna typ för att få en jämn yta. Men vi grillar ju nu och alltså grilla har ju sin smak liksom. Det är ju väldigt gott att grilla kött också, men ja, jag tror ändå jag gillar mer stekpanna, men det här ska bli skitbra ändå. Nu tänker jag att innan vi drar köttet ska jag skära upp lite brödskivor här som sedan ska åka på och få lite yta med vitlökssmöret medan köttet vilar. Ändå rejäla skivor. Något sånt här. Det är bra. Ska vi köra på vårt vitlökssmör. Egengjorda. Fortfarande ganska mjukt, men som sagt det gör inte så mycket för det blir bara enklare att jobba med. Nu körde jag på en rejäl mängd smör. Fan, vad ska jag göra av skålen? Så. Och för att det inte ska gå för lång tid nu känner jag att jag lägger på dem här. Tar vi av köttet.
under. Där. Ja, men den känns ändå bra. Jag vill inte översteka. Och på andra sidan ska vi också få lite gött. Jag tror så här. Jag tror att köttet, mammas kött kommer vara godare. Även fast jag har gått liksom hårt med dyrt kött. Så som sagt, jag har pratat om det hela videon. Mammas marinad. Svårslagen. Men jag tror ändå att jag kan imponera med tillbehören. Jag kommer presentera en liksom rare macka. Jag tror inte att man käkar en sån här god liksom steak sandwich ofta med alla de här tillbehören och med trikå och jag tror att helheten kan, jag har ändå en chans, men det beror mycket på också hur det här köttet blev. Men det får vila, så ska vi få till en fin yta på det här brödet. Så får vi se. Jag har toppat shopska salata med riven fetaost. Jag tar lite svartpeppar på fetaostet, så. Okej, jag känner mig nöjd med dessa. Jag vill inte prata för högt, för jag vill inte att domarna ska ha allt för bra koll på vem som har gjort vad. Men jag ska in med de här, in med detta, skär upp det, se hur det ser ut och bygga de här. Vi går in och fixar det här. Yes. Sanningens ögonblick då. Se hur köttet blev. Alltså jag tror faktiskt att det är ganska rosa, ganska rött. Men alltså bättre där än att det är överstekt. Men jag var rädd att jag tappade bort tiden där när jag höll på att hämta bröd och grejer och tänkte på annat. Jag ska skära upp det mot själva, vad heter det? Fibrerna, så att det inte blir sek liksom. Jag tror att vi... Ja, det ser bra ut. Det ser bra ut. Bra. Det här är jag nöjd med. Ett litet taste test. Bra. Och nu känner jag att jag svettas, alltså herregud vad varmt det är. Alltså det är en bastu här inne, jag kan inte beskriva det. Men gott där. Här har vi mitt kött. Vissa av er kommer säga att det är för rosa. Men jag tror ändå att de flesta av er kommer hålla med om att det är perfekt. Dags att bygga mackan. Vi kör här. Okej. Då bygger vi mackorna. Jag kör en skivbröd. Sen så ska vi ha på en klick majonnäs. Alltså inte den mest traditionella chimichurri steakmackan, men bia är ju det bästa som finns i grillat. Speciellt på sommaren. Eller det är ju då folk brukar grilla, men som Sampa brukar säga, det finns ingen grillsäsong. Och mamma här, hon är ett praktexempel på det, för hon grillar typ året runt. Alltså. Bia. Fin entrecôte här. Så. Sen så ska jag köra på en skiva cheddar, och jag hade faktiskt velat smälta den här, så jag funderar på om jag antingen ska köra in den här i airfryern i typ en minut, eller grillen. Jag kör in den i airfryern, ni vet att jag gillar min airfryer. Det kommer inte påverka köttet så mycket, för den är redan väldigt medium rare. Så in i airfryern, 30 sekunder. Sådär, nu smälten ost, nu osten smält. Ben lite varm, det var inte riktigt det jag ville, men det får duga i den här situationen. Så, nu toppar vi på med chimichurrin. Och sen de här. Pommes, pinnes för crunchet. Jag tror att det kommer passa perfekt smakerna. Och sist, men inte minst, toppenbrödet. Här har vi min chimichurri entrecôte-macka med bia, ost och vitlökssmör. Sådär. Då har vi fläskytterfilé. Man får äta hur mycket de vill. Och sen så har vi min berömda kycklingfilé. Extra fina bitar. Så. Sen har vi den vackra potatisen. Lite sås på det.
Så, och sen har vi salladerna till. That's it. Okej då. Okej då, grabbar. Yes. Börjar vi med första rätten här då. Oh, spännande. Voilà. Jag har ju en känsla av att ni kommer kunna lista ut vem som har gjort vad. Men för att det ska vara lite spännande, vem vet, vi kanske har kört en riktig switcheroo här. Men den första rätten ni har här då är ju då marinerad fläskytterfilé och kycklingfilé tillsammans med färsk potatis som är stekt i kryddor och bea, och sen har ni en chopska salata till det. Det kan vara vem som helst som har gjort. Och sen så har vi en steak sandwich med bea, entrecote, vädda cheddarost, chimichurri, pommes, pinnes tillsammans med ett bröd som är stekt i hemmagjort vitlökssmör. Känns inte det här som en fillegrej eller? De där pommes, pinnes, 100%. Tack. Oj. Det är bra. Ja. Potatisen var riktigt god tycker jag. Har du smakat köttet för sig själv eller? Sjukt. Jag kommer doppa rätt i här. Vad tycker ni var godast då? Kycklingen eller fläskfilén? Jag tycker nog fläskfilén faktiskt. Den var lite spicy. Kycklingen var banger. Du var mer kyckling än fläskfilén. Hur fan ska man attackera den här då? Jag hade bara tagit upp den med händerna. Du hade det. Okej, okay. Alltså, det kan bli grisigt där bara så att vi varnar alla tittare också. Det var minst sagt grisigt. Mycket smak i det, eller? Nu kör du kniv och gaffel. Nej, jag fortsätter köra bare knuckles alltså. Men det här är min grej. Mackor är min grej. Jag älskar skiten. Alltså har ni någon aning om vem som gjort vad? Är min fråga. Nu börjar bli jävligt fundersam. Var är det? Alltså. Varför då? Det här känns så Filip. Ja, det känns väldigt dumt, men samtidigt det här är för, jag tänkte, är det för bra för vad du. Brutalt. Får vi betänketid sen hoppas jag. Ja, men så ni menar det här är alltså inte det här, det här är inte så, nej det är inte. Det är inte så klart här. Det är absolut inte så klart. Jag tänkte så här, det kanske är det, så måste jag spela bort. Jag vill inte ska vara så. Ja, men grejen är så här, jag låter er käka lite så kommer vi tillbaka när ni har ett gemensamt beslut då. Gjort. Eller om ni inte, ni behöver inte ett gemensamt beslut. Ni kan ju säga en eller andra. Ja. Men ni, men vi kommer tillbaka. Det blir bra. Ja, Fille, så de verkar ha svårt att välja. Ja, alltså jag trodde ändå att det skulle vara ett liksom ganska enkelt beslut, men de. Det trodde nog de också först. Ja, de käkar på. De sa ju att mackan var för bra för att vad gjorde mig, men å andra sidan, alltså jag tror ändå att de har koll på vem som gjort vad. Men de käkar på. Jag smakade lite av mammas materin, den smakar som den alltid gör. Jävligt god. Jag har inte ens smakat på min mat, så att jag, förutom typ lite av den ni såg, men jag tänker att det här kan nog bli ganska jämnt. Det kan ju bli så att de säger ena och andra, eller så kommer de överens, men vi får se. Jag känner att den som förlorar blir inkastad i poolen. Nej! vi går och kikar vad de tycker helt enkelt. De här, mina hemodlade chilisar. Vi kan ju ta lite. Eller låt oss börja. Jag vill se vilka han tar. Men alltså, vad räknas det som? Habanero, chili? Chili. Du tog ändå vildskala. Har du tagit skitmycket? Alltså jag är ju... Det här var ju sån som slog direkt liksom. Den här tror inte jag. Nej. Du tog en riktig tugga, jag tänkte. Jag sa ta lite i taget. Du får ju mer kärna nu. Ta lite kött eller bröd nu direkt. Åh helvete. Mamma sitter ju och äter dem som snacks liksom. På sidan av maten. Det har varit någon jävla så här spice challenge istället där hela tiden. Turned out to a prank. Turned out being a prank. Ja. Det var roligt sagt. Ölen gjorde jätteskönt. Jag måste testa vart det här skitet. Här är den. Ja, det var gott. Det var starkt. Känns man en läppare som Kim K. Vi har gjort ett ingrepp. Okej grabbar, har ni återhämtat er från chilin än? Ja, knappt alltså. Ja. Jag vill ha ett beslut. Först och främst vill jag veta, först ska ni gissa vem som gjort vad. Jag är nyfiken. Ni borde ändå kunna gissa där, känner jag. Jag kan redan börja, tänker jag. Fille, Daniela. Och jag har samma åsikt. Ni tror att jag har gjort mackan? Ja. Okay. Fille, Daniela. Ja, men ni har rätt.
Det har ni. Men det var väl ganska enkel lista, tänker jag. Mm. Men jag är nyfiken nu, för ni har ändå funderat här taget. Ludda har nästan käkat upp allting. Jag vill veta, vem var bäst? Alltså, ni får bedöma det här hur ni vill, men jag vill veta, vem vann liksom? Kan ni ge en vinnare? Jag tänker, jag kan börja. För mig är mackan är vinnaren. Jag tycker att det är en väldigt hög kreativ nivå på den. Jag tycker smakkombinationen är grym. Jag gillar också blandning av liksom så här krispighet med kött, sås. Jag tycker att kombinationen i sin helhet var väldigt, väldigt bra. Så den liksom slöt ihop mackan och gjorde den skitgod. Ja, tack. Stok. Mm. Men jag vill också bara säga det här, alltså köttet och potatisarna har jag inte käkat så här gott på länge, kan jag säga. Så det var ju tuff konkurrens liksom, de två emellan. Så det var svårt. Nej, jag visste det att kött mammas marinad är svårslagen, så jag drog ur köpte entrecôte liksom. Men jag, som du säger, jag är ändå nöjd, nu när jag tog en tugga, jag är ändå nöjd med allt hur det kombinerade. Ja. Jag sa det innan, jag ville verkligen jobba med den här syrligheten i chimichurrin med allt det fett. Jag är nöjd, men Elliot? Ja, jag väljer att inte säga direkt hur jag tänker eller vem som vinner. Men jag tänkte att jag ska dela upp det i hur det smakar. Det kommer jag inte nog kunna göra, för jag tycker båda är jättegoda liksom. Så jag har tänkt på kombination och kreativitet först och främst. Och sen får det falla på målsnöret åt ett håll. Och då, Dani, den här vinner på kombination. Jättegod sallad, jättegod sås. Perfekt dessutom för det, 100%. Sen, den här vinner ju då på liksom kreativitet. Ja. Absolut. Det hade du hellre tagit liksom av de två tallrikarna. Om du får beställa in en, vilken väljer du? Ja, men jag är ju en, som dig, en liksom mackkille, så då hade jag valt Filip. Men som sagt, Dani, det var nära. Alltså, det var jävligt. Att jag ändå kunde slå mammas, alltså, kött. Grejen är så här. Man kan tycka att det är fusk att jag åker och köper entrecôte, absolut. Men att jag lyckades slå den, alltså jag vet inte som jag tycker att jag har slagit den. Men de tycker det. Hur känns det? Jag börjar ana lite att du visste att det här var en mackkille och sen han mackkille. Ja, lyssna, jag visste att jag kunde vinna den här killens hjärta med en macka. Men för Ludde älskar sig en Philly cheesesteak. Ja, macka det. Men Elliot visste jag inte. Jag blir nästan både glad och arg att Ludde säger att det är för bra för att vara Filip. Delvis betyder att det är jävligt bra. Men också att det är så här, ja, jag är nöjd med mina kombinationer där. Ja, kul att ni gillade båda då. Men, supergott. Varsågod. Mm. Okej. Hur känns det? Ja, jag vet inte. Mamma är en dålig förlorare. Nej, alltså, det är jag inte. Nej. Du är lite bitter där, du. Nej, alltså du vann med din macka. Mm. Och killarna var ju så här, de älskade ju mackor. Hade jag vetat det? Hade jag lagt min kyckling och fläskfilé på en macka? Men det gjorde jag inte. Nej. Grattis, älskling. Det betyder att jag har lärt dig bra. Ja, men det har du väl gjort, antar jag. Alltså jag är väldigt chockad över att jag ändå kunde skapa någonting som kunde slå hennes grill. Alltså det här är ändå det typiska mamma brukar göra och alla älskar det. Men jag är väldigt stolt. Jag tog som sagt ett smakprov och jag fick verkligen till den här mackan. Så om ni vill ha ett recept på en grym steak sandwich hemma, testa den. Jag tror inte ni vet om vad du marinerade köttet i. Nej, vi håller det hemligt. Vi håller marinaden hemlig, för den är för bra. Ni får jättegärna kommentera om ni tyckte om den här videon och om ni har kollat hela vägen hit. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och kommentera även om ni vill ha en part 2 mot mamma, vad vi ska göra nästa gång. Om hon ska få en revansch. Tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Hej då. Fan. Det är proffs, det är på att få bort plast. Så det där tycker jag. Jorpa! Du vill ändra mig, Ludda! Det var ju jättegod! Det var ju hur gott som helst! Du vill ändra mig! Förlåt! Alltså, det var från ingenstans, jag bara åt mer och mer, så bara svärde mig!